Spinnfiske behöver faktiskt inte vara svårare än så här. Vi ska försöka fånga i den här videon Sveriges 3 vanligaste arter från land. Abborre, gädda och gös. Och samtidigt som vi gör den här utmaningen så kommer vi visa er hur man riggar och använder vårt nya allround multispin fiskekit. 3 arter, ett allround fiskesätt och förhoppningsvis beviset på hur enkelt fiske faktiskt kan vara. Vi har kommit in i skogen och bakom oss här så ligger en liten å eller kanal och en sjö där vi ska börja challengen med att fånga de 3 arterna på multispin. Som ni vet så gillar jag och Tobbe att fiska mycket från land. Vi fiskar på alla möjliga konstiga ställen, går genom skogen och då är det ganska jobbigt att ha med sig sådär 2-3 stycken olika spön om man vill fiska efter olika arter. Så vi kände att det var något som saknades, så därför har jag tagit fram mitt egendesignade Edvin Johansson spö. När jag var yngre så sommarjobbade jag i en fiskebutik som hette Fiskestig. Och det var det många som kom in och sa att de ville ha ett allroundspö för gädda, gös och abborre. Och det fanns aldrig riktigt något bra som jag kunde säga det här fungerar för alla. För antingen så var det för styvt så man kunde fiska abborre med det. Eller var det för klent så man inte kunde fiska gädda med det. Vi måste ju skaffa ett som är så bra som möjligt för så många olika arter. Både jag och Tobbe, vi har ju fiskat i över 20 år nu. Vi har vunnit Purge Pro, vunnit SM i mete och pimpel. Så vi har hunnit testa en hel del olika spön. Och jag har kommit fram till att 10-50 gram, 2,4 meter långt och 8 fot. Det är det optimala spöet för att fiska allt från medelstora gäddbeten till riktigt små spinnare eller jiggar. Det är ju faktiskt så att jag har ju tagit fram hjärnan och funderat och utvecklat. Så i det här kittet så har du allt du behöver för att fiska extremt många olika fiskarter. Och så här ser väskan ut. En rejäl väska man kan ha på sig på ryggen när man går i skogen. Och även så finns det många olika fack. Och det bara älskar jag när man fiskar. Så man verkligen har ett fack för var sak. Här i så ligger då rullen. Och den ska vi strax visa hur man riggar på spöet. Men först ska vi bara kolla lite snabbt vad det är för beten här i. Vi kan ju börja med att plocka ut det här twerkbaitet som jag och Edvin har designat färgerna på. Och det här är perfekt för lite grundvattensfiske och när fisken står nära land eller de är tröga och man behöver göra många vedpauser. Sen har vi även klassiska sommarbeten som spinnare eller ett chatterbait. Och de här är ju väldigt enkla att fiska med. Bara sätta på linan, kasta ut och veva in. Sen måste man ju självklart ha en sån här stor betesbox som det följer med en hel drös med olika jiggar i. Det som är bra med jiggar är att de fungerar att använda året runt. Här har vi Flatnose Junior med rigg som också bara sätta på, kasta ut och veva in. Perfekt för gädda. Och sen lite småbeten för gädda och gös. Jag menar Flatnose Mini. Jag vet inte hur många smågösar och även stora som jag fångar på den. Men främst har jag mitt PB på abborre på just Flatnose Mini på hela 2,75 kilo. Så ja, superbete för många arter. Det finns lite större flatnose här om man vill fiska lite större gös då. Men även finessbeten som den här kräftan som man dels kan rigga på en jiggskalle men även lite mer finess på en sån här Carolina rigg. Också tailbeten om fiskarna är lite mer sega har en sån här curly tail. Och även riktiga små finessbeten som den här lilla Hooligan Roachen. Och för att kunna rigga alla de här olika typerna av jiggarna då, så följer det ju självklart med flera olika storlekar på jigghuven och olika vikter samt Carolina rigs, färdigknutna och titaniumtafsar både till gädda och abborre som är redo att fästas på linan. Så det här multispin-kittet är ju då knytfritt, men mer om det senare när vi ska börja rigga upp spöet här snart. Och självklart så behöver man ju en sån här M-tång när man ska kroka av alla sina gäddor och gösar och abborrar. Kanske även klippa någon lina eller något, man vet aldrig. Sen så
följer det ju med en sån här måttbräda. Och den är extremt lång. Här visar det ungefär hur stora fiskar man kan fånga på det här mudspinnkittet. Ja, ni ser ju, det är 130 centimeter långt. Och är man ute och fiskar och har glömt någonting så följer det självklart med en sån här manual. Och här i så står det heta fisketips, berättar hur man ska rigga allting, olika arter man kan fånga och hur man ska göra för att få sån här pin. Och fångar man till exempel en gös på multispin som är över 40 cm får man en bronspin, silver 60 och guld 80. Och det här systemet finns på 8 olika arter. Och det här blir mitt årsmål då, att försöka fånga guld på alla de här 8 arterna. Och vill man ha en sån här guldnål måste man givetvis mäta fisken på den där mätbrädan och sen skicka in till vår mail. Men mer om det senare. Och vi är så säkra att det här kommer leverera att vi erbjuder nappgaranti. Får man ingen fisk på det här sättet får man pengarna tillbaka. Svårare än så är det inte. Och det här häftet, det är nästan som en liten bok. Det finns allt här att läsa. Hur man kommer igång och riggar upp spöet. Och här kan man även se vilken tafs man ska ha till vilken fiskart. Och vilka beten man ska använda till olika fiskarter. Med vilken tafs och rigg. Så det finns allting här. Hur man riggar, hur man kastar och hur man knyter om linan skulle gå av. Så den ska man hålla hårt i. Men nu så är det dags för att rigga upp grejerna. För abborre, gös och gäddan, de fångar inte sig själva. Speciellt inte från land heller. Och rullen, det är en väldigt fin rulle som jag och Tobbe har fiskat med under ett par års tid faktiskt. Och det är en VXM 700 i 2000 storlek från Kappelan. Som vi har valt ut den optimalaste linan som vi tycker fungerar till all typ av spinnfiske. Och det är flätlina som gör att man känner huggen extremt tydligt och kastar långt med. Och nu skruvade jag ju på den här veven på vänstersidan. Men man kan också skruva av den motsatt riktning och byta sida om man skulle vara högervevad person. Det är inte jag. Så det är bara att skruva in den igen. Man håller fast i rullen och skruvar tills det tar stopp och så drar man till lite. Så låser man den. Vidare till spöet här då. Som jag har utvecklat tillsammans med BFT och trumman. Som många kanske känner till. Så har jag kommit fram till precis vad jag vill ha. Och ni ser ju färgen. Det är orange och svart. Det är ju liksom Team Galant-färger. Och allt matchar ihop. Även rullen är orange och silvrig. Så det här är för ögat också väldigt, väldigt fint att titta på. Så då gör man så här att man tar den här övre delen av handtaget som man kan skruva på och skruvar ut. Så att området här, rullen ska monteras, blir lite större. Sen tar man den här foten på rullen, trär in i det här mellanrummet och så skruvar man tillbaka. På det här sättet så klämmer du fast rullen i det här själva rullfästet så tar man i lite där men inte för hårt. Nu sitter rullen på spöet. Så smidigt är det. Och ibland på nya rullar så kan man veva både framåt och bakåt. Och då finns det en liten hasp här under, en spärr som man kan fälla över. Då kan man inte veva bakåt längre. Och det är så här man ska ha när man fiskar. Annars är det risk att man råkar veva bakåt och få massa onödiga trassel. Nu tar vi fram den andra delen av spöet. Och det är en ganska enkel montering på den här också faktiskt. Ja, man ser ju. Det är ju ett hål och en pinne. Så det är bara stoppa rakt i där. Sen är det viktigt att ta i lite så att det verkligen sitter fast så man inte råkar kasta iväg halva spöet. Och till sist så sätter man spöet så här och kollar så att ringarna är raka här. Man vill inte att de ska vara så här till exempel. Då fiskar man inget bra. Utan de ska ligga i linje med varandra. Nästa steg är då linan och trä genom öglorna. Men innan man tar av linan här och börjar dra ut den så ska man fälla över den här bygeln. Sen tar man tag i den lilla linöglen som finns här. Lossar den från klippet sådär. Sen är det bara att börja dra ut linan och trä genom alla
öglorna på spöet här. Ögla för ögla, ring för ring. Det är så vi arbetar här. Oj. Nu är det dags att montera på tafsen här då. Och det följer med 2 olika tafsar. En rejäl här med stort beteslås för gädda. Och sen en lite mindre för alla andra fiskarter. För gädda är den enda som kräver lite rejälare grejer för de är så stora och starka. Så nu har jag tagit upp den lilla tafsen här i titanium. Och i och med att den där tafsen är titanium så typ, ni ser, den vecklar ut sig själv. Man behöver typ inte göra någonting. Sen tar man tag i linänden som man har trätt igenom alla spöringarna här. Och längst ut där har vi en liten ögla. Så är det faktiskt så här simpelt. Att man bara trär igenom den här öglan genom lekandet. Efter det så öppnar man upp den här öglan lite grann. Så att man kan ta den andra delen av tafsen och stoppa igenom öglan. På det viset så blir det helt knytfritt. Du behöver alltså inte göra någon speciell flätlineknut eller någonting. Utan nu har jag dragit igenom hela öglan där. Så den kommer upp på linan igen. Och sen är det bara att dra åt så. Så blir det en sån här ögleknut brukar jag kalla det i alla fall. Så nu är det, det håller som ni ser. Skär in i fingrarna, då vet man att det är stabilt. Det är olika beten som fungerar olika bra beroende på årstiden. Men ett bete som är jättebra för gädda och abborre, det är sånt här chatterbait som följer med. Och just det här chatterbaitet är ju från Gunki. Och med den här skeden så gör den mycket ljud och vibrationer ifrån sig. Och här så har vi bara en enkel krok. Men för att göra det ännu mer attraktivt så kan man sätta på en liten jigg där. Och en Flatnose Mini fungerar i stort sett till allting. Och för att sätta på Flatnose Mini så är det bara att rigga den på den här kroken som om man skulle rigga den på en jiggskalle. Jag har gjort det här ett par gånger så att jag kan ju typ med min känsla känna vad som blir bra. Och det är typ sådär. Men det här kan man få öva på ett par gånger innan det sitter ordentligt. Första ån vi ska börja fiska i här, det är mycket gädda och abborre. Och det kan vara för att det inte ens finns gös, det vet vi också. Men därför så tänker jag en sån här myran vipp. Det är en gammal klassiker. Gäddorna och abborrarna älskar ju den när det är så här lite varmare i vattnet. Den här typen av beteslås, det kallas för fast attach. Och det fungerar så här enkelt att det är som en liten ögla här. Så man tar betet, stoppar innanför själva haken på den här öglan. Så vrider man runt tills det klickar till här. Där. Och nu är spinnan fäst på tafsen. Nu är allt alltså riggat och klart. Så simpelt är det. Och jag börjar bli extremt taggad så jag kan typ inte hålla mig längre. Vi måste börja fiska. Vad tror du då, Edvin? Tror vi får någonting? Ja, jag hoppas ju att jag inte behöver utnyttja den här nappgarantin. För det ska jag. Det kommer jag göra, annars jag är ju smålänning. Ja, du får redan så har du satt ett trasselgaranti. Får det bli. Man vet ju aldrig med det här stället. Ibland så är det fiskar inne på sådana här små ställen, ibland är det inte det. Liten skogså här. Grund. Kan jag simmat in både fina gäddor och fina abborre här. Det är bara kasta av snabbt och bita ställa om du inte hugger. Och för oss som har fiskat i sådär 20 år så är det ju kanske lite självklart hur man kastar med ett sånt här haspelspö. Men jag tänker att jag kan visa lite snabbt. Så vad man gör är att man ställer den här linspridan mot spöet här. Rakt upp. Sen tar man tag med pekfingret i linan. Och lägger den mot spöet så. Och så tar man den andra handen och fäller över bygeln. Så nu är linan fri här. När jag släpper mitt finger så kommer linan åka iväg. Så då drar man spöet bakom huvudet så man får lite kraft. Och så samtidigt som man svingar spöet så släpper du pekfingret och linan. Där släpper jag. Så åker betet iväg. Och här nu blir det väldigt så här. För det är så litet här i ån så jag kunde inte kasta så långt. Men ni förstår principen. Mina 2 bästa tips för att fånga mycket fisk. Det är 1. Lära sig hur man kastar långt. Och 2. Inte stå kvar på samma ställe för länge. Utan byta plats ofta tills man hittar fisken. Så när jag byter sätter jag kroken i den här
lilla saken som är nära rullan och sen spänner upp. Och nu kan man smidigt gå i skogen och undvika tär och sånt utan att det trasslar. Och sen tänk på, sätt aldrig kroken i den här spööglan, för då kan keramiken gå sönder och linan bli skavd. Så alltid där nere. Här är supergrunt. Jag ser en gädda. Det är supergrunt här, men jag ser faktiskt en gädda. Den står där och chillar jättemycket. Den brydde sig inte alls om mina grejer, men jag ser gäddan här, Tobbe. Vi ser ju första arten vi behöver ha här. Den står där och bara chillar, men totalt ointresserad av min spinnare. Den står på så här djupt vatten i den här lilla åkanalen. Men jag kan inte fånga den ändå, så jag vet inte. Den nog bara gå vidare och fiska på nästa. Man fiskar i sådana här bösiga vatten som ingen kommer åt i. Eller jo, vi kommer åt i dem, men de är inte bekväma att fiska från. Då är det skönt med ett spö, alltså, annars hade man bara krabblat sönder här. Ett bra tips på sådana ställen är att fiska bland näckrosor, för där finns det mycket betesfisk, och där finns betesfisk finns det gädda och abborre. Gös är inte näckrosor jättebra till, men liksom gäddan älskar att stå där. Upp till bevis då, Tobbe. Här måste vi ta dem. Det är ändå het åmynning liksom. Vi kommer leverera här, sanna mina ord. Oh, följare. Va? Jag följer Vad har du? En liten abborre. Du följer det på en borre eller? Nej. En gädda. Ja, det var en gädda. Det var en gädda. Hade mött i käften. Ja, den hade ju mött i käften. Ja. Det hann inte först. Den hade redan en mört i käften. Ja, det är därför det inte tog. Men 2 gäddor har vi sett hittills, så det är ändå bra tecken. Ni måste bara ta också. Som Tobbe berättade tidigare så är ett riktigt bra tips för att fånga fisk det är att byta plats ofta. Så vi har bytt plats, men levererar inte det, då får man ta och byta vatten. Det är nästa bra tips. Så det har vi gjort nu. Vi har kommit fram till en helt ny göl här. Här hoppas vi på att de är med på hugget. Ska man bara ta sig ut på en plats man kan stå också. Det är det som kan vara lite krångligt med gölar. Ja, jag går ut här borta istället, Edvin. Ett träd här med ju. Här måste ju stå fullt av fisk. Men nu får vi hoppas att den här gölen levererar, Edvin. Här tror jag det kommer smälla nu, Tobbe. Det är så här ashett fint gräs här med. Oh! Precis vid kanten. Oj, fin abborre! Ja! Tobbe! Nej, jag måste ju stånga. Den är ju fin, Edvin. Den är jättefin. Precis vid kanten också. Ja. Öppna munnen då. Ta den. Ja, jag fick den. Oh shit, jag sitter fast i träet och allt möjligt. Titta, Edvin. Alltså, den är ju lång. Den är jättemörk och superfin. Det här är någon slags nål. Om det är silver eller guld, jag får se. Vi måste kolla anteckningsblocket här. Och mäta den också. Alltså... Grymt jobbat. Vi lär oss ju byta ställe. Måste fram med måttbrädan. Jag tar och öppnar din väska här, Tobbe. Måste göra den obligatoriska blötningen också av måttbrädan. Annars ska ju fiskens slemskikt ta skada här. Så i med den. Sådär, lägg på den här. Så du ska inte kroka av den först, eller? Jag kan göra så här. Så ja. Nej. 39 centimeter, och minns jag inte fel, vi ska dubbelkolla, så är guld 40 centimeter. Så det är exakt 1 centimeter under guldnål, alltså en silvernål, men ändå en jättefin abborre att fånga sådär liten göl. Men jag släpper i den här nu och sen dubbelkollar vi längderna, för det är inte alltid man har det i huvudet. Tar vi fram multispinmanualen här och kollar vad gränserna är på borre. Brons 20, silver 30, guld 40, och den var ju 39. Bra jobbat, Tobbe. Give me 5 på den. Nästan guldpinn. Nej, vi bara fortsätter kasta lite till. Nu har vi ändå check på abborren. Ska vi bara fånga gädda och gös. Är det bara ut igen, och finns det en abborre så kan det finnas flera. Men nu är det faktiskt en fin gädda vi vill ha.
Nej, spinnare det brukar ju vara ett säkert kort. Speciellt vid den här årstiden när vattnet är lite uppvärmt och sådär, men ingenting, inte en enda kontakt, så jag ska byta. Ska vi se här. En jigg tror jag. Flatnose Mini har ju typ aldrig misslyckats med. Det provar vi. Ska vi ta gädda och gös, så här finns inte gös, så det finns bara gädda, Edvin. Ja, men vad dum jag är. Jag tänkte bara på fisk nu. Så du har helt rätt, och jag borde faktiskt ha Flatnose Junior kanske. Eller Flatnose Junior 12 med inbyggd rigg i, för det här är ju lite bättre gäddbete. Nej, jag tar den här, den är så het. Riktigt smidigt med det här fast attach beteslåset. Så bara vrider man runt så. Fram med det nya betet. I med den och slinter. Nej, de här gäddbeterna är ju, ska man egentligen ha gäddtafsen på. Hade jag valt, men jag orkar liksom inte byta nu för det här betet. Så det fungerar helt OK, men lite svårare att fästa i toppen. Nu kommer jag ta han här. Det är så sjukt hett här, Tobbe. Det är lite sunk här inne. Oh! Shit, vilket hugg! Ythugg precis in i näckrosorna vid kanten här. Och det sprutar mört här inne och det är bara ashett. Kom tillbaka nu då. Nej, jag fick någon skit på. Jag har den, Edvin! Jag fick gäddan! Men det är inte den. Men det är en gädda. Ja. Nu är väl gäddan käka också, men det är inte världens största gädda om man säger så. Aj, mina fingrar är uppkyttade av gädda. Ja, du är lite stor för att bara stanna, va? Ändå hyfsad gädda skulle jag säga. Jag tror den här är 60. Jag tror det kan vara en bronsgädda, men jag pallar inte med att äta den här. Jag tror att vi kommer få större gäddor, så att den här får gå tillbaka snabbt. Men det är ändå kul att det levererar med multispin. Alltså jag kan göra bra mothugg både på abborre och bevisligen även på gädda. Tredje gången gillt här nu då. Vi byter vatten. Vi har ju fått abborre, vi har fått gädda. Så nu är det gösen kvar. Som kan vara den klurigaste och svåraste arten. Så vi har ju såklart fixat VIP-hjälp. Alltså en riktig gösgrismästare vi ska träffa här. Får du något, Steffen? Eller misslyckas du? Nej, jag har inte fått någonting ännu. Men jag vet ju var gösen finns i den här sjön. Så nu får vi nog visa hur vi gör det, tror jag. Jag och Steffen har kört lite gös här under våren. Och vi fick faktiskt en tillsammans på 7 kilo. Eller ja, Steffen fick den, men vi fick den i samma lag. Och det är också så att han vet jag har fått en stor PB här i våras på Flatnose Mini. Jag smackade precis ett nytt PB. Vi har inte fått upp vikten, men den tog på en Flatnose Mini med 15 gram skalle på abborrutrustning. Och det hugget var så brutalt. Och det är kul när man kan få det på sån här lätt utrustning. Man behöver inte så starka grejer när man egentligen får stor fisk. Så därför ska jag köra med detta idag och en Flatnose Mini. Och detta är min BB-färg. Så nu ska vi se. Det där bevisar ju bara att stora gösar kan hugga på lite mindre beten. Så det finns väl inget annat för mig att göra än att rigga på en Flatnose Mini. Och kanske även visa er hur man gör. En liten skrikig flötnos hängde ju med här och det är perfekt för gös. Och det ingår ju jiggskallar i olika storlekar och tyngder. Och jag tar fram en sån där 10 gram i 3,0 och det bästa är att man ser faktiskt här på skallarna vad det är, både för tyngd och för storlek. Jag går alltid på känsla när jag riggar upp så här, men är man inte van så kan man mäta så här och så ser man att där går den upp. Så då kan man göra ett litet märke där, så vet man var kroken ska gå upp. Sätter man så här, håller väldigt lätt och sen så bara trär man på. Och sen så ser jag nu, där gjorde märket, du vet att kroken ska upp, där gjorde märket. Och sen trycker man på och tada! Så sitter den 100% perfekt. Blir vi ju Team Flatnose Mini här då. Bara kör massa Flatnose Mini, för Steffen har ju beprövat det och det har jag också gjort när jag har fiskat gös. Så där var min lilla markering jag hade gjort. Vi ser hur det här blev. Ja, som vanligt. Helt perfekt. Vad tror du, Edvin, blir det gös? Jag tror ju det. Och när man fiskar från land på gös,
det är liksom inte det lättaste av allt. Så då kan det gälla att kasta ut väldigt långt. Och med det här multispöet då, som är ändå 8 fot, så kommer du väldigt långt på kasten. Även om du har en Flatnose Mini. Och trixet är liksom, jag som står väldigt ofta nära botten. Så det jag gör är att jag lyfter betet lite och så låter jag det ligga på botten. Och lyfter det lite, låter det ligga på botten. Och ofta är att när man kör upp den, då tar den. Och det kommer så brutalt starka hugg. Jag hade en stöt där in. Där! Jag har den! Har den? Jag har den! Det är gädda! Ja, men det är gädda! Ja. Nu har jag också fått en gädda i alla fall. Det var stenhårt gött hugg var det. Det drar massa multiarter här. Kommer gädda mitt i våran gössatsning här nu. Men det tackar inte jag nej till. Jag har ju tappat alla gäddor typ jag har på idag, så det var ju kul. Kommer du till mig här? Gäddski. Luriga och busiga så här års. Ja, men jag fick en fisk i alla fall. Vi får se. Aj, där stack mig på en tand. Nej, busgäddan får åka hem igen. Det är ju ljusen vi ska ha idag. Hejdå. Gädda! Gädda, ja. Jag vet varför vi inte har fått någon ljus. Ja. Vi har inte fiskat med rödbetor. Vi måste fiska med rödbetor. Ja, den! Hade du den? Ja. Det bara höll. Du pratar om sjöbete, du hugger det. Jävlar! Jag tror att det var en gös. Den är uppkyttad. Hela padden. Han bara nibblade i den. Så jävla hugg! Satan, det är gädda! Ja, nu är det så att vi snackar om rödbetor. Och nu fick jag fisk. Och de vill ha något. Oj, vilket pladaskskott. Kolla här. Det är en gädda. Är det första gädda på multispinn? På mig, ja. Ja. Och vill ni veta vad det bästa var? Hugget kändes så tydligt. Det bara dunkade till i rebena. Vilken färg var det? Jo, min PB-färg på gös. Men det här, det är inget PB. Så nu får den simma tillbaka. Hejdå kompis! Oj! Nej, vi måste visa min uppkyttade jigg. Ja, det måste vi göra. Tobbe hade ett hugg precis innan jag fick gäddan. Så det måste vi visa. Titta här hur uppkyttad den är. Men de är ju här. Så det är bara ut igen och fortsätta fiska. Stor! Det här är pisstor! Är det gös? Det är en pistogös! Det här är en pistogös alltså! Är det så? Ja! Jag med och landa. Den här är pistor! Det är nog gädda. Ja, det är gädda. Det är gädda. Den här är pistor! Ja. Jag vill ju... Åh! Det är nog silver. Jag tar den. Ta den. Du kepsade mig. Ta den. Ja, jag har den. Yes! Härligt! Den är fet! Jag satt lite bara i flärpen här. Det satt ingenting. Kolla vad fin den var. Det är ju superfin gädda alltså. Den är På grov faktiskt. Monkey Brute 12 bytte jag till för jag ville ha lite större fisk. Den här får vi ta ett snabbmått på för det här tror jag faktiskt... Jag vet, det här är en pin. Kör på, Stefan. Upp med den. Upp med den. Uppsittad också. Upp med den. Kan det vara 80 gram? Uppsittad. Aj. Där blev du lite köttare. Nej. Vi håller den. Försök nummer 2. Upp med den nu. Upp med den. Nu klarar den inte mer. Stilla. Still. 76 bara. 76 bara. Vadå bara? Den är skitfin på multispin. Det är närmare 80, nästan silverpinn. Men det är brons i alla fall. Det går bra där för oss idag. Den har en fin... Det där var en Det där var på riktigt den busigaste gäddan jag fångat på länge. Det gick inte få den, alltså... Det var ju bra att vi var på bryggan så kunde den hoppa i, men... Den var så slimy och busig. Nu har jag slem överallt. Ta en dusch sen.
Aj! Upp med! Jag nitade Edvin! Kolla! Lina har fastnat i kepsen! Alltså jag har nitat Edvin så hårt så jag får liksom inte ens bort linan från den här liksom knoppen som jag fastnade i. Alltså, jag sa ju innan, vi har VIP här, Steffen Göskungen. Nej, slita av mig kepsen och skit. Alltså jag pallar inte mer. Du får inte vara med nästa gång. Alltså, nu är min keps blöt också, men du får fortfarande inte bort. Vi får ju klippa linan, alltså det går. Alltså jag har aldrig varit med om att en lina satt sig så. Där är han borta. Den är dyngsur. Den är helt dyngsur. Vad ska jag kasta någonstans? Jag har ett träd över hela huvudet. Jag har linan uppe i spolen. Ducka Edvin. Nu kan du kasta. Fritt fram. Nej, det hugger ingen gös. Sjukaste hugget! Det här är gös. Den här är bättre. Är det bättre? Den är bättre! Är det gös? Ja! Ja! Kom igen! Vi har den! Ta den Edvin. Det är det sjukaste hugget! Yes! Vi har gösen! Hörrni, den är fin! Mitt en. Nej men, nu ska vi ta... Vi har ingen hov här. Jag kommer ner här. Nu ska vi ta den. Släpp inte nu, snälla gös alla innan. Kom igen. Ja. Ja! Yes! Vi lyckades! 3 arter från land. Det här var ju superbra jobbat av oss, skulle jag säga. Ja, det var kul. Har ni sett något vackrare? Flätnos Mini i en göskäft. Äntligen satt den där. Steffen... Edvin, du har hittat dem? Jag har hittat dem tydligen. Nu hade Steffen en till. Men här måste vi ta och mäta på mätbrädan. För det kan vara en pin på multispin-kittet. Tänk om jag får pin på gös nu. Det hade varit kul. Mätbrädan är blöt. Det är dags att se om det är något att ha. Kan du akta dig? Vi är på en sten här. Edvin. Ja, jag vet det är på en sten. En liten stenö. Men man får ta det man har här. Nu är vi nära kanten här så får vi se. Nu är det sanningens ögonblick. Gud, den är ju ändå längre. Faktiskt. Vad har vi där? 79. Ja, det går att ta. Det är lite väck här Edvin. Okej. Så. Ja, där har vi den. Ja, men det är 49 i alla fall. Det är det. Men jag tror att 40 är brons, Ja, du tror 60 är silver och 8 guld. Ja, men så det är i alla fall en pinnfisk. Det verkar det som. Vi tar och slidar ner den lilla busen här. Mission complete! Vi klarade det. Det var lite kämpigt. Det var liksom inte bara att hämta alla 3 arterna från land så här. Men vi gjorde det och jag är superglad. Vi måste bara ta fram multispin-häftet och se vad min gös var för något. Om det är brons eller silver eller om det kan vara en så här guldnål. Bra med sig ryggsäcken med på en sten. Men det är det bästa med ryggsäck. Du kan alltid ha den på dig. Såna här axelväskor är inte lika smidiga från land. Gös. Brons 40. Woho! Silver 60. Guld 80. Det var ändå en bronspin på den. Det går bra för andra i bakgrunden. Alltså nej, jag är så glad nu att vi klarade det. Yes! Nu är det bevisat. Det är väldigt lätt att fånga fisk på sånt här all-around multispin-kit. Men det är inte bara gädda, gös och abbar som vi har fångat på det här. Utan jag och Edvin har även fångat många regnbågar och öring från någon vecka tidigare. Och om ni kollar på den här videon och inte redan har ett sånt här multispin-kit så måste ni kika in på kanalgratis.se. Vi länkar det i beskrivningen. Kommentera även vad ska vi ha för challenge nästa gång. Vilka fiskarter ska vi fånga på en dag? Ha det så bra allihopa så hörs vi i nästa video. Tja! Nu blir det bortklippta scener. Blooper. Ja. Hela gubbskit. Jag säger vindruvor alltså.